Välkommen till Kjellander och Björk, en podcast om digitalisering och vår digitala framtid. Idag live poddar vi från IKEA i Sundsvall. Det är årsmöte för Handelskammaren Mittsverige och i anslutning till det så har de anordnat ett specialevent där de bland annat har bjudit in oss, men viktigare kanske tre riktigt spännande gäster. Bredvid mig sitter nu en sån gäst som ska få en intro alldeles strax. Handelskammaren vill fungera som en länk mellan näringslivet och det offentliga. Jag heter Mats Björk, jag arbetar på ett företag som heter Sato som digital strateg. Och med mig som vanligt har jag min kära poddkollega Andreas Kjellander, Creative Director på Gullers Grupp. Hej Andreas. Hejsan Mats. Vi sitter ju inte själva. Varmt välkommen, Ulf Larsson, vd på SCA. Tackar. Jag introducerar dig, så stoppar du mig om jag säger fel. Du är vd för SCA, styrelseledamot i Skogsindustrierna. Handelsbanken Region Umeå, ledamot i insynsrådet Västernorrlands län och styrelsesuppleant i Industriarbetsgivarna. Och du har haft en rad, för att säga, ledande befattningar inom SCA. Och då bland annat då SCA Forest Products, SCA Skog, SCA Timber och även Domänverket. Ja, inte så ledande, men jag har jobbat där. Ja, du har jobbat där. Ja, det är sant. Vi får se om vi kommer in på det här lite senare. Jag tänkte egentligen... Vi börjar. Hur hamnade du här? På IKEA, tänker du, Dag, eller på, inom skogsbranschen? Eller? Ja, jag är ju född upp i Jokkmokk, då, strax norr om Polcirkeln, och uppväxt i en by bredvid oss som heter Vuollerim. Och det är klart att basfödande var älgkött, röding och lingonsylt. Så att man hamnade i skogen, det var kanske ingen sån här riktigt förvånande grej, utan det var väl det eller Vattenfall att välja på. Så att, och det var det skogen för min del. Jägmästare, va? Ja. Som bakgrund. Umeå, eller var du på SLU, eller vart var? Ja, det är samma sak. Ja, så att det, ja, det är Uppsala egentligen som jag säger. Ja, fast jägmästarlinjen är... Ja, det kanske är så. Ja, ja. Så är det. Är det liksom, är det starten där om man ska bli en skogis? Nej, det är väl en av startpunkterna. Man kan välja lite olika utbildningsvägar om man vill jobba i skogen, men jägmästarlinjen är ju en bra start och en möjlig start, ja. Vi börjar lite spänstigt. Ja, vi börjar bryta här, Ulf. Sundsvall är ju väldigt beroende av SCA, eller är ju en industristad som har stark koppling till skogen och produkterna från skogen. Vi är mer eller mindre, vem än man frågar i nätverket, har en relation till det som vi som ni pysslar med. När är man inte på fabriksgolvet längre? Blir det någon gång en 100% autonom process från en produkt i skogen till en förädlad produkt i handeln? Tror du det? Nej, jag kan väl börja med att kommentera den här beroendet av SCA. Jag tror att det är precis så att vi lever i en symbios här, och vi har ju en hel näringskedja där SCA är ju naturligtvis en av flera viktiga aktörer. Ja. Så att det är väl viktigt att påpeka. Så vi är nog lika beroende av varandra. Men det är klart att vi har en stor verksamhet i just den här regionen. Vi har ett par tusen anställda på våra industrier, och på varje anställd kanske en 3-4 till då, som är kopplad mot vår verksamhet. Mm. Så nu fick jag lite tid att fundera på frågan. Men grejen är väl att jag tror att vi ser väl allt eftersom att hela den här processen, den automatiseras, och att den skulle vara helt autonom, det kanske inte jag tror. Men tittar man i skogen idag till exempel, vi lägger rätt mycket tid på att inventera våra skogsresurser. Vi är Europas största privata skogsägare. Mm. Och det är klart att vi använder laserteknik, vi använder satellitdata, och vi nyttjar den här datan för att försöka förstå hur vi ska nyttja skogen på bästa sätt. Vi skickar den här datan vidare till våra skördare till exempel, som avverkar skogen, och att de är GPS-utrustade, det är självklart, men det är även digital överföring vad gäller hur man ska kapa de här stockarna för att man ska tillfredsställa kanske IKEA till exempel, om vi gör produkter för IKEA eller för någon annan kund. Är man inne på de här stora processindustrierna, där vi kan ta Östrand som exempel, och där vi precis i dagarna nu då är på slutfasen av kanske den största industriella investeringen någonsin i Sverige. Vi lägger 8 miljarder på att dubbla kapaciteten av blekt kemisk sulfatmassa där ute. Ja. Och det är klart att går man in i en sån process så ser man ju att det är ohyggligt automatiserat. Ja. Det är processstyrning, det är processövervakning, det är kvalitetskontroll, och så absolut. Men att det skulle vara 100% automatiserat, det tror jag inte kanske är under överskådlig tid i alla fall. Nej. Vi kommer att se.
Om man spolar tillbaka lite grann där, för Mats och jag, vi pratade lite innan i det här, och vad ska vi ställa för frågor här? Och du Mats hade ett bra inspel där, att satsningen på papper var ju liksom lika banbrytande som kanske Spotify är nu, eller digitalkameran eller Uber. Och vi är liksom inne i en ny, extremt ska vi säga, disruptiv fas. Hur klurar ni själv kring de här processerna på SCA? Ja, men vi funderar ju på det i princip varje dag, och det är klart att digitaliseringen, om man tittar på den påverkar ju oss på flera olika sätt. Men tittar man på våra produktområden då, så kan man säga att just tidningar då, som var kreativt och innovativt vid den tidpunkten, det är ju på väg ut för idag. Mm. Det är klart att vi tar in nyheter och information på annat sätt än vad man gjorde då man byggde de här stora pappersmaskinerna som är på Ortviken och som är på upphällningen idag. Å andra sidan så digitaliseringen, den ökar ju då e-handeln till exempel, och det påverkar ju då våran produktion av förpackningspapper. Vi ligger med ett par riktigt stora anläggningar uppe i Piteå och i Umeå. Så att om vi å ena sidan ser en ganska stor utmaning på tryckpapperssidan och mot Ortviken som vi då har här i Sundsvallsområdet, så ser vi å andra sidan en väldigt stark bas då för de här förpackningsfabrikerna som vi har. Så att så är det. Jag menar, vad tänker vi på? Ja, vi tänker väl på att man måste försöka lägga pengarna och investeringarna på de områden där man ser att man har en bra framtid, och det är väl precis så vi försöker göra. Det där är ju, ska vi skjuta in en där. Snabba förändrade, för det är inte nödvändigtvis kundens beteende som är den stora förändringen, utan det är kundens kunds beteende, eller kanske till och med ett led till. Så ert styrmedel måste nästan vara den här höga flexibiliteten, att den ska kunna göra massor med olika saker. Man måste kunna ställa om fabriker för att kunna göra en förpackning som är så. I och med att era kunders kunder förändras så fort. Hur jobbar ni med liksom det spanet? Utmaningen... Detaljfråga. Ja, men utmaningen i våran industri, det är ju det att bygger man en fabrik på Östrand för 8 miljarder, så då sitter man ganska mycket fast i den. Ja. Sen är det liksom inte så att man bara precis kan ändra inriktning och göra någonting helt annat än en massa på den fabriken. Men det är klart att man kan skapa en flexibilitet i produktportföljen inom rimliga gränser, och så måste vi ju göra. Men det är klart att lägger man pengarna på, satsar man det på helt fel häst, då har man ett problem. Så är det naturligtvis. Dålig stämning i styrelsen. Ja, dålig stämning. Det blir många bra jobb lediga och annat. Men det är kanske inte det mest viktiga, utan det mest intressanta, det är ju liksom att hur man liksom säkerställer en fortlevnad och överlevnad för företaget. Det är liksom det ändå vi jobbar med. Men det är väl långsiktiga investeringar. Så på så sätt så skiljer sig ju lite grann den här kapitalintensiva basindustrin mot en del andra industrigrenar. Ja. Och det bygger ju på att vi måste satsa rätt, vi måste också kanske ha, vad gäller politiska spelregler och annat, så måste vi ha ganska förutsägbara förutsättningar för att ta de här stora investeringarna, så är det ju. Jag har en bara kommentar på det. Det är alltid en fight mellan Andreas och mig. Från Andreas och mitt vanliga jobb, där vi då arbetar med digitalisering, enkelt uttryckt. Då när vi tittar på, tre månader, vågar vi planera så långt fram? Det kan ju ha ändrat sig väldigt mycket på 3 månader. Det är liksom vår horisont. När vi, så 2 år, då vet vi knappt liksom någonting om vilket beteende vi ska stötta. De här världarna ska ju sitta ihop nu på något sätt. Hur får man den här 25-årsperspektivet som är sunt att ha i industrin, att sitta med det här halvtimmes liksom perspektivet som kommer från digital? Jag har inga egna bra svar här, men har du? Ja, men jag tror att det är lite grann olika delar. För själva, jag ser inte det som någon direkt revolution, utan det är ju någon typ av evolution ändå. Mm. Det är klart att för oss är det viktigt att jobba mot kunderna, möta kunderna och känna vilka krav och förväntningar som finns på oss där. Mm. Och jobbar man då fortsatt med de basprodukter som vi har, om det är trä, massa, förpackningspapper eller vad det är för någonting, så finns ju det i botten. Men sen är det klart att man måste vara receptiv för de krav och önskemål som finns ute i kundledet. Och jag menar, en sak är produkten, men precis som Johanna pratade om här tidigare, vi försöker ju också att addera till service, information, tjänster av olika slag och ta betalt för det också. Så att det är väl kanske mer i den delen som man ser den här, om man säger digitala utvecklingen, förutom allt det som sker då på processsidan. Men där tror jag vi ligger absolut i framkant. Det är ju naturligtvis världsklass i en sån anläggning som är alldeles nyss investerade och man satsar så mycket pengar i. Där finns all modern teknik. Ja.
En sak som jag blev väldigt nyfiken på, det är att såg att precis som IKEA så driver ni en bolagsaccelerator. The Forest Business Accelerator, tror ni kallar er för. Och vi har också sett exempel på att liksom Scania startar ett eget liksom riskkapitalbolag. Vi ser att storbolagen knyta till sig liksom småbolag och liksom digitala startups. Hur går era tankar, hur går dina tankar här? Det är inte vår accelerator, utan det är ett samarbete mot Mittuniversitetet. Och principiellt så tror jag att det är jätteviktigt att jobba i den här infrastrukturen som finns. Mm. Inte minst runt Mittuniversitetet. Och det är väl så att ska man ha de här mindre eller medelstora universiteten, deras viktigaste roll, det tror jag är att vara en motor i den här regionala utvecklingen. Och det är klart att vi då som stora, medelstora och mindre företag, vi måste ju ställa upp i det här sammanhanget för att på något sätt skapa en bra infrastruktur. Det ger ju oss en bra kompetensförsörjning. Det kan vara så att vi har idéer och till och med produktområden där vi känner att det finns goda affärsmöjligheter, men det är Absolut. Inte vi som ska utveckla dem vidare, utan det är bättre att någon annan tar dem vidare, och till exempel då i en inkubator eller på annat sätt. Så att jag tror att vi ska ha en stor och viktig roll i det, men inte bara SCA och inte bara universitetet, utan det är liksom ett sammanhang. Kul att höra precis det. När vi har haft fler gäster på podden och vi tittar framförallt på traditionella verksamheter och ledarna där när de pratar, så är det egentligen det som kommer fram gång på gång på gång nu 2018. Det är samverkan över gränser för att det någonstans ska mötas nya perspektiv, nya idéer och sådana saker. Anna Storåkers, Sverigechef Nordea, pratar om att deras stora framtid, det är open banking platform, liksom just att andra ska komma in med deras perspektiv och hjälpa till med er kärnverksamhet. Det blir liksom någonstans, och då får vi den här symbiosgrejen lite grann som du inledde med. Är det ett ben att stå på här i digitaliseringen? Väldigt ledande fråga. Ja, jag vet, om man kan koppla det till digitalisering, det är jag väl inte helt säker på. Men alltså att man har samverkan som en viktig komponent för att utveckla affärerna, det är självklart. Tittar man på det här med biodrivmedel till exempel, så har vi jobbat jättemycket med den frågan under kanske 5-10 års tid. Plocka på oss ett antal patent, och vi försöker också att i de här satsningarna som sker på de här stora processindustrierna skapar förutsättningar för att kunna så småningom ta nästa steg om 5 år, om 10 år eller när det kan vara. Men i det arbetet konstaterar man att det klarar vi inte själv om inte vi hittar en medspelare som på något sätt har en kompletterande kompetens till det vi har. Nej. Så att jag tror absolut att man måste liksom söka samverkan inom de här områdena. Framförallt att vi utvecklar nya affärer nu är ju det jätteviktigt naturligtvis. Om vi kommer in på liksom din bild av liksom om det finns en stor liksom missuppfattning kring liksom SCA kopplat till digitalisering och innovation som du känner att du vill rätta till här nu. För vi har ju våra lyssnare. Vår publik. Finns det någon felaktig bild där? Jag tycker det med digitalisering, det är ju lite buzzword. Och jag menar, digitalisering måste ses i sitt sammanhang. Digitalisering för mig, det är ju på något sätt det är ju att vi har ju helt andra möjligheter idag att jobba med en datainsamling som ser helt annorlunda ut än vad de gjorde för några år sedan. Och utifrån det här datat så har vi möjlighet att göra analyser och utifrån dem då både styra processerna, styra våra affärer, stötta våra kunder och allt det här tror jag funkar på ett bra sätt för oss och någonting som vi jobbar ganska intensivt med, och det gör ju också våra kollegor och konkurrenter. Någon direkt missuppfattning runt det vet jag inte, utan det är väl mer kopplat mot skogen och skogsindustrin kan ju ses lite kanske konservativ och gammaldags, men helt plötsligt så tycker jag även här att vi har fått en riktig bild av att se skogen och skogsindustrin som den kanske viktigaste lösningen på de här klimatutmaningarna som Absolut. Vi har. Vi har våra växande skogar som binder för vår del 4000 ton koldioxid varje år. Men det viktigaste kanske är att vi ersätter ändliga och fossila material med förnybara material. Och det är naturligtvis att det kan vi göra på ett väldigt effektivt sätt om vi nyttjar alla de här hjälpmedlen som vi pratar om då. Vad blir skog och digital ihop? SCA då. Ja, härligt bra rappt svar. Du måste ta betalt för den där payoffen. Vi återkommer till det. Jag skulle vilja ställa en fråga. Vi ska börja runda av den här, men jag skulle vilja skicka in, vi har ju sett då, du pratar om 8 miljarder i en satsning här.
Det är ganska stora liksom kostnader om en ny spelare skulle komma in. Vi har ju sett bransch efter bransch utmanas av nya aktörer. För att nämna liksom en annan bransch där det krävs stora investeringar har vi liksom, kanske vi kan ta fordonsindustrin. Och där har vi kanske, ja, det finns flera exempel, men vi tar Elon Musk och kliver in som en, liksom, en aktör med Tesla. Pratar ni om det här? Den här liksom, nya spelaren som liksom entrar och bara utmanar? Ja, alltså som du säger, det beror på vilken del man utmanar. Vi jobbar ju inom olika delar, vi har olika typer av industrier. Men går du in på den här väldigt kapitalintensiva delen, då är det väl kanske ingen kioskhandlare som kommer in och bygger en fabrik för en 10-15 miljarder, utan det är ju något etablerat konsortium någonstans. Och det är väl så att konkurrens är alltid bra, va? Och det är klart att vi ser flera initiativ nu, framförallt i Finland, som går in på kinesiska investerare som går in och jobbar mot skogsindustrin. Och jag är helt säker på att det kommer att driva utvecklingen framåt även för vår del. För det sätter ju trycket, och det är ju helt nödvändigt naturligtvis att vi har en konkurrensutsatt situation, men att vi har lika villkor att jobba under. Det är ju viktigt naturligtvis. Konkurrensneutralitet, men att det kommer in nya fräscha spelare, det är ju jätteviktigt. Är vi någonstans i någon form av utro här, Andreas? Verkligen. Ja. Får jag ställa den sista berömda frågan? Ja. Ulf, hur stor är digitaliseringen? Ja, hur långt är ett snöre? Det är svårt att svara på det. För mig är det ju så lite grann att det har varit inne på tidigare. Vi får helt andra möjligheter nu att samla stora mängder data, att bearbeta dem och på så sätt nyttja det för att öka då värdet på, för vår del, skogen, som är den stora, det stora guldägg som vi sitter på. Och det är lite grann storheten i digitalisering för mig. Det är inget självändamål, utan det är ett medel för att åstadkomma någonting. Generera mer värde med data egentligen. Ja, det är så. Riktigt bra svar. Stort tack. Tack så mycket. Stort tack. En applåd.